affect all the vendors. Det där blir något som visar på rättsverk av folk och råd. Det här då, och det finns nu egentligen inte till det här med det här. Det är jag precis här med, så det här är det bra, den här skiften är för oss. Inga spår igen. Så som det såg ut, det här ska bli nog bli hejlig. Det här är taket, upp med kostnad. Här också, det är också inga spår igen.